Så, då ska vi se. Anders Roth heter jag, miljöchef på Trafikkontoret i Göteborgs stad. Jag är inte trafikplanerare från början, utan jag är ingenjör, har jobbat mycket med miljöfrågor. Vad gör man med som miljöchef? Just nu håller jag på mycket med trängselskatten i Göteborg och den kollektivtrafiksatsning som vi gör i anledning av det. Det är den största kollsatsningen i mannaminne i Göteborg, kan man säga. Vi försöker ladda in så mycket som någonsin är möjligt i trängselskattestarten. Men nu är det parkering som gäller här idag, och vi ska väl se här om jag kan pricka av några av de råd och rekommendationer som Jan har gett här allmänt utifrån parkering. Vad Göteborg kanske är på gång att göra. För det är faktiskt på gång en förändring på parkeringsfrågan i Göteborg också. Inte bara på trängselskattefrågan. Och det har ju gett upphov till lite rubriker i Göteborg. I pressen, den lokala tidningen, Göteborgs-Posten, det är ju Sveriges andra tidning, den hade en rubrik bland annat som på ledarsidan som sa bilhatet kväver stan. Frågan är om det är så. Vi tror inte det. Vi tror snarare att de åtgärder som vi föreslår kommer att hjälpa stan att bli mer attraktiv. Men det är en fråga som engagerar och berör mycket. Nästan mer än dubbdäcksfrågan. Ja, så här heter den på det officiella. Om man skulle ta den inofficiella då, titeln på vår parkeringspolicy, så blir det så här. Jag som inte fick vara med och göra några gatudemonstrationer, jag har istället tagit chansen då att återta lite gatutrymme i Göteborg med hjälp av politikernas uppdrag då. För det var så här, 2007 fick vi ett uppdrag från Trafiknämnden och Byggnadsnämnden i Göteborg att ta fram en ny parkeringspolicy för Göteborg. Och det har vi gjort då tillsammans med parkeringsbolaget och fastighetskontoret och miljöförvaltningen. Och det är väl en rekommendation här, det är bra att göra det här tillsammans då, för tidigare så har vi varit som Trafikkontoret med gatuparkering har varit en aktör. Vi har parkeringsbolaget som det kommunala parkeringsbolaget som har haft hand om parkeringsplatser på tomtmark medan vi har haft på gatumark. Och vi har inte varit riktigt samkörda, vi har haft lite olika avgifter, olika målsättningar och olika politisk styrning. Inte bra. Det ska vi inte göra i fortsättningen. Så därför har vi gjort det här tillsammans nu. Och nu pratar vi mycket mer med varandra. Och vi försöker samordna våra taxor och så. Men vad är det då vi ska göra? Ja, målet är det här att parkeringspolicyn ska göra stan tillgänglig för alla. Och det är inte bara så att vi ska prata tillgänglighet för bil här. Utan det är tillgänglighet totalt till stan. En parkeringspolicy ska inte bara se till bilparkeringen. För det är en slags tillgänglighet med bil. Vi ska också ha en vacker, attraktiv stad naturligtvis, och P-policyn ska aktivt medverka till de politiska målen med ökad kollektivtrafik och cykel. Och så har man inte sett parkering innan i Göteborg, utan parkeringen har mera varit något att tillgodose efterfrågan, det Jan pratade om. Och även mycket det här att undvika söktrafik. Vi har byggt P-inanläggningar och gjort system för det, och det har varit bra. I sig då att göra parkeringen mer lättillgänglig för bilisterna, men det har inte varit ett medel att styra trafiken miljömässigt. Man kan inte börja med att minska söktrafiken som det grundläggande strategiska verktyget. Då har man börjat på fel nivå. Vi måste börja oss göra prissättningen och utbudet rätt från början. Sen kan man börja fundera över söktrafik, men inte i andra ordningen. Så att ett annat sätt att beskriva det här är de tre delarna i parkeringspolicyn. En låg miljöpåverkan. Vi vill ha ett ökat resande med fler färdsätt, mer cykel- och kollektivtrafik. Vi vill fortsatt premiera renare fordon och gemensamt nyttjande. Gemensamt nyttjande, det låter lite kryptiskt, kanske bilpooler kan man säga. Där kan verkligen parkeringspolicyn spela en aktiv roll och bör göra det. Miljöbilar får man vara lite försiktig med, jag kommer tillbaka till det senare. Och bättre förutsättningar för kollektivtrafik och cykel. Cykel är ju kanske en fråga som man inte tänkt så mycket på i parkeringssammanhang, men nu försöker vi göra det. Och det handlar ju om att koppla transportslagen till varandra bättre också. Man kan byta mellan bil och buss och cykel och tåg. Tillgängligheten, här pratar vi om sammanväg tillgänglighet då, det jag var inne på lite innan. Vi är väldigt tydliga med här att vi ska ge mindre tillgänglighet för arbetspendling med bil, speciellt till de centrala delarna av Göteborg. Men istället då förbättra tillgängligheten med kollektivtrafik och cykel.
Det är väl där vi sätter in en av de kraftigaste stötarna, kan man säga, i parkeringspolicyn just mot arbetspendling med bil. För där finns det väldigt tydliga samband mellan gratis eller och god tillgång på bilplats på arbetet och val av färdsätt. Och sen naturligtvis då ett trevligt Göteborg är aldrig fel. Det goa Göteborg har ni kanske hört talas om, men inte sett den fulla potentialen av än. Så att det kommer om några år då när det här har kommit längre. Stadsmiljö före bilparkering. God gestaltning, de ska vara trygga, snygga och framförallt trygga då är ju viktigt om man ska kunna använda parkeringsplatser som inte är gatumarksparkering. Också att de ligger på rätt ställen och inte på de ställen där vi vill ha annat i stan. Jag tänkte gå in på några av åtgärdsområdena här och prata lite mer om det. Vi vill förändra bilplatser i innerstan och då är det egentligen att vi vill gå mot till exempel, det kan vara mera platser för lossning och lastning av gods som vi ser som en av de primära grupperna vi vill gynna. Vi pratar mycket, vi har ett evenemangsområde i Göteborg samlat till ett ställe. Där säger vi att vi inte ska öka tillgängligheten med bil, men vi kommer öka antalet aktiviteter. Då måste vi alltså öka tillgängligheten med kollektivtrafik och cykel till evenemangsområdet istället för att bygga mer parkeringsplatser. Bilpooler försöker vi premiera på gatumark. Det får man inte enligt trafikförordningen, men man kan göra det ändå genom försöksprojekt som kan bli ganska långa. Sen så den stora möjligheten är naturligtvis på tomtmark, alltså det är parkeringsbolagets möjligheter att göra det här. Och det där kan vi ju göra det, men det är inte alltid det går att lösa överallt. Sen så säger vi att vi ska använda avgifter och tidsbegränsning för att nå målen. Det vill säga höja avgifterna där så är befogat och även införa mer tidsrestriktioner. Det vill säga att man inte får stå så länge. Vi har idag en hel del platser i Göteborg där man står hela dagarna och parkerar. Man arbetsplatsparkerar på centrala ytor mitt inne i stan för ganska låg kostnad. Det är väldigt dålig användning av centralmark i Göteborg. Och vi vill prioritera istället då korttids- och halvdagsparkering för att gynna handeln inne i stan utan att för den skulle uppmuntra allt för mycket bilanvändning, men ändå visa handeln att det här är inte någonting som kommer att slå mot innerstadshandeln, utan ni kommer att få prioritering när det gäller de parkeringsplatser som är kvar. Säger tillgodose parkering för boende på kvartersmark. Det är klart man ska kunna få ha bil, men det är inte exakt på samma sätt som idag. Jag återkommer till det lite också. Och mer samutnyttjande där det går. Det är inte så lätt, men det är dumt att platser står lediga mycket av tiden. Och går det att samutnyttja mellan arbetsplatsparkering och boende så är det ju bra. Stadsmiljön då? Ja, det gäller ju då att prioritera den före bilparkering. Och vi har en del ytor som jag återkommer till som där det är väldigt tydligt att vi behöver gräva ner helt enkelt parkeringsplatser i Göteborg. Och det gör vi då genom att ersätta markparkering med gemensamma anläggningar. Och det här gör ju egentligen då att gräva ner en parkering blir dyrare än den markparkering vi har idag. Så att för att den här flyttkedjan ska fungera så behöver vi höja priserna för gatumarksparkering. För att överhuvudtaget det här ska bli ekonomiskt realiserbart. Vi försöker göra någonting åt externhandeln. Det hade varit jättefint om vi hade haft en lagstiftning som hade gett oss möjlighet att lägga avgifter på externhandeln. Men så är det inte. Vi kan inte göra det. Men vi skulle välkomna en engelsk lagstiftning när det gäller avgiftsbeläggning av privata parkeringsplatser. Och sen så vill vi också pröva bilparkeringsfria områden där det kan vara motiverat. Vi har sådana fall idag där vi prövar enskilda fastigheter som vi har gett möjlighet att bygga helt utan parkeringsplatser om man har knutit till exempel bilpool, extra cykelplatser och mottagningsstationer för gods till lägenheten. Vi har några sådana fall inne i centrala Göteborg som vi prövar. Och sen då kollektivtrafik och cykel. Möjliggör resande med flera färdsätt. Det var det här jag var inne på lite. Just att jobba mer med pendelparkeringar, med cykelparkeringar i anslutning till centralstationen och knutpunkter. Jan var inne på det här med jämställda gångavstånd. Och det var det jag också var inne på lite här med boendeparkering.
Det är klart man ska få ha egen bil, men man kanske får gå lite längre till den egna bilen, och bilen kanske inte står på gatan utanför huset i framtiden. Om ni har varit i centrala Göteborg så vet ni Heden, fotbollsplana, Gotia Cup och så. Där är det tänkt att det ska bli ett underjordiskt parkeringsgarage framöver. Och då kommer en del, hel del parkeringar på gatorna runt omkring där och flyttas ner, boendeparkeringar. Så att man får gå lite kanske i framtiden till sin parkering under Heden. Och den kommer inte vara lika billig som förut. Så att om man tycker det är okej så är det helt okej att ha bil i centrala Göteborg. Men det blir på lite andra villkor då än idag. Och naturligtvis, vi måste minska på efterfrågan på parkering vid arbetsplatsen. Det är den viktigaste åtgärden för att styra mot kollektivtrafik och cykelmålen med parkeringens hjälp. Och det behöver vi göra främst genom höjda avgifter och ta bort platser. Vi själva är ett gott exempel där. Vi hade för ett antal år sedan fria parkeringsplatser på jobbet. Det var ju ett antal som tog bilen till jobbet då. Det har vi inte längre. Det försvann snabbt. Och nu har vi istället då kollektivtrafik och cykelförmåner. Så idag är normen att åka kollektivt och cykla och gå till jobbet. Och det är liksom det som räknas som standard. Det är det man gör. Åka bil till jobbet är undantag idag istället. Så idag är det så att man kan till och med komma och säga att man är stolt. Liksom, oj, vi har sålt vår andra bil nu. Liksom. Det hade man inte gjort och varit stolt över det för 10 år sedan. Jag tyckte nu har jag tagit ett bra steg. Så det har skett en förändring. Och den sker inte av sig själv. Då, utan man måste skapa normer genom liksom, de regler man sätter också. Som måste diskuteras ordentligt. Det var ju ingen förändring som kom smärtfritt heller. Eller